Johan Ljung, jag är driftchef på XXL Sverige. Nu är vi några få timmar ifrån öppning då utav XXL Lämna, vårt sjätte varuhus i Stockholm. Det blir otroligt spännande. Vi har ju ett helt nytt koncept 4.0 här som vi ska presentera för våra gäster imorgon bitti vid 07 när de rusar in. Det nya med det här konceptet är ju en layoutskillnad, en exponeringsskillnad. Mycket ljusare visuellt, mer inspiration, känsla, kanske lite premiumkänsla. Men det är ju fortfarande samma XXL. Det är samma sortimentsbredd och samma prisbild. Vi har ju även introducerat nu de nya elektroniska priserna. Genom att gå över till det här elektroniska prissystemet med vår prisrobot som uppdateras automatiskt. Det gör ju att det frigör tid för våra säljare. Så de kan erbjuda ännu mer service, ännu mer kunskap till dig som gäst. Och det är ju huvudsaken. Alltså att ge mer service. Och det är det som är framtiden med allt vad gäller utvecklingen vad gäller e-handel och sådana saker också.